Okej, här är Leis uppgift 548. Och här har vi ett vektorrum V. Där vi har en bas B1, B2, B3. Och så har vi en avbildning som går från V tillbaka till V. Och relaterat till den här basen så ser matrisen ut så här. Så det här är matrisens, avbildningens matris när vi har valt basen B i både input och outputrummet. Så vi har alltså ett V. Och så avbilden T här. Och sen har vi introducerat baser här. Så vi har V med basen B. Och här har vi V med basen B. Och matrisen. Så det här är i princip då koordinatrum. Det är i princip R3. Och det här är i princip R3. Och våra matriser, den går. Så att vi har ju B1, B2 och B3 som ligger i den här. De ligger ju här också. B3. Och då kommer ju de här tre vektorerna att svara mot standardbasvektorerna här nere. Om vi uttrycker B1 med avseende på basen B1 så får vi, då kommer den ha koordinaterna 1, 0, 0. B1 är ju lika med B1 plus 0, B2, 0, B3. Så det är lika med 1, 0, 0 med avseende på basen B. Då. Så att då, så om vi har en så att vi har en vektor x här i det rummet. Då kommer den här vektorn heta x. Det är koordinaterna för vektorn x med avseende på basen b. Och sen så hamnar vi där uppe. Och så tar vi t av x. Hamnar vi här borta. Och sen uttrycker vi den i basen B här. Och relationen här från till dit är ju då att den här T av X uttryckt i basen B, det är lika med matrisen gånger X uttryckt i basen B här. Så det är den här. Det är på det här sättet som den här matrisen verkar då. Och nu har vi ju T av 3 B1 minus 4 B2. Och då får vi tänka efter att den här är ju lika med 3 minus 4, 0. Det har som är på basen B. Så den här vektorn, eftersom den är en linjär kombination av B1 och B2 och B3, så är 3 och minus 4, och så står det 0 gånger B3. Det är koordinaterna med avseende på basen B. Så det står så T av basen B. Och när vi har den, då verkar på den där vektorn, den här 3 minus 4, 0, den ligger här nere. Och nu ska vi åka hit bort. Och då räknar vi ut den med det här. Så t av den vägen, 3 minus 4, 0, det är lika med den här matrisen då.
0, 1, minus 6, 5, minus 2, 1, minus 1, 7 gånger den här 3, 4, 0. Det är så avbindningen verkar på koordinatvektorerna. Genom att multiplicera koordinatvektorn med matrisen från vänster. Och räknar vi ut det här då, så får vi 24 minus 20 och 11. Och det är då på basen B. Så det är våran, och om vi vill så kan vi skriva så här, 24 B1 minus 20 B2 plus 11 B3. Så då har vi räknat ut T av den här linjärkombinationen. Och det blir alltså T av matrisen gånger, det här är 3 och minus 4, 0 är koordinaterna. Så matrisen gånger de koordinaterna är lika med linjärkombinationen av B1, B2 på den här sidan. Så att här får vi då 24 minus 20 och 11. Det är den punkten där. Och här borta har vi den här linjärkombinationen. 24 B1 minus 20 B2 plus 11 B3. Kan vi säga att den ligger här uppe då.